Nu kör den. Nej, det var inte mig så. Jag stod där. En gång till, kom igen. Men ni får väl fightas lite bättre då? Nej. Du menar att ska filma dem så? De gjorde ju något som var intressant. Okay.
Jag måste lägga mig om och gå tillbaka. Tillbaka till. Ja.